lilla. Vilken härlig stämning. Frukostklubben är tillbaka. Folk äter frukost med massor av mingel. Ja. Sen var det dags för morgonens dragplåster. TV-profilen Niklas Källner. Och jag säger, vad glad du ser. Ja, förstår du. Jag är hög på morfin, säger hon. Ja. Populär kille även på efterminglet. Ja, tack. Ja, det är trevligt. Ja, ja. Det är då att träffa medlemmarna så här efteråt. Nej, men det, folk är så artiga och trevliga och så peppade verkar de vara. Ja, fantastisk respons på scen. Hur kändes det själv? Ja, men det var väldigt roligt. Alltså, publiken var verkligen med. Och så går hon vidare så här. Och sen så går hon tillbaka så här och så säger hon så här. Du ska inte tro att jag känner igen dig, din jävel, säger hon. Du, lite kort. Vad handlar det om den här morgonen? Jag har skrivit två böcker. Den här handlar om icke-verbal kommunikation och den här boken. Och Bilen går bra handlar om kallpratet. Så det man kan säga, det handlar om någon slags kommunikation som jag har upptäckt i mitt jobb som journalist. Som jag har liksom författat i de här böckerna. Och som jag då berättar om och visar liksom så här, situationer som jag har varit med om. Ska jag le? Så här, nej, det tycker jag inte, säger fotografen. Exakt. Så här blev resultatet. Jag har aldrig blivit så hånad för någon bild någonsin. Det bästa tipset skulle du vilja säga om man ska få sådana goda relationer när man kallpratar? Ja, men jag tror att det är bara att inte recensera sig själv. Att inte vara så... För det är det som är problemet. Man sitter och tänker för mycket. Att man bara tar det där som är direkt. Våga vara banal. Vad röstar du på? Ska jag säga det? Ja, det måste du göra. Ja, Folkpartiet. Ja, Folkpartiet. Och så bara gör man så här. Och det funkade jättebra, därför att folk tänkte, ja, jag är en kontroll. Liksom. Ja, en fantastisk föreläsning och Niklas, han är omåttligt populär här på frukostklubben. Vi ses igen den 27 april, då har vi ingen mindre än Lotta Kjellin på scen. Varmt välkomna, hej då!